Hej och välkommen till Sundhult. Nu hade jag tänkt att sjunga en liten stump här. Men den här bilen fyller 4 år idag. 11 890 mil har vi kört med den här på 4 år. För det var 2020 den 12 mars som vi hämtade ut vår Tesla uppe i Göteborg. Så jag tänkte egentligen att jag skulle ha sjungit någon sång. Men man vet ju inte hur det är med YouTube och rättigheter. Så vi får väl köra vår vanliga signaturmelodi istället. Ja, 11 890 mil har vi kört på de här 4 åren som vi har haft vår Tesla. Och vi är jättenöjda med den. Och sen i slutet på april, 19 april förra året, så har jag kört en liten extra app, en tredjepartsapp, för att få ut lite mer data i bilen. Och jag tänkte berätta mer om vad som har hänt sedan april förra året då fram till idag den 12 mars 2024. Men den här Teslan är inte den första elbilen som vi har i Sundhult. De 2 första elbilarna var elbilar som vi leasade. Elbil nummer 1 skaffade vi i oktober 2016 och hade på en 2-års leasing. Den bilen, det var en Nissan Leaf 30 kWh. 30 kWh, det är alltså storleken på själva batteriet. Så det var ett ganska litet batteri. Eller ja, då så var det hyfsat. Men jämfört med Teslan vi har här idag, så ja, det är ju mer än dubbelt så stort batteri i denna. Men 2016 så ville vi testa, och då testade vi att leasa en Nissan Leaf med 30 kWh batteri. Och vi valde en modell som heter Tecna med lite extra utrustning. Den leasingen hade vi i 2 år, och under de 2 åren så körde vi 4373 mil med den Nissan. Den här Nissan Leaf skulle vi lämna tillbaka i november, tror jag det var, 2018. Så innan vi skulle lämna tillbaka den så gick vi och tittade på vad finns det för andra elbilar. För vi visste att vi ville ha en elbil. Men vi hade en liten detalj som vi hemskt gärna ville ha på vår bil. Och det var en dragkrok. För under ett antal år så hade vi saknat bil med dragkrok här på gården. Så vi fick låna bil när vi behövde dra släp. Och det där blev lite otympligt, för det är rätt skönt att kunna åka iväg och hämta mer skrymmande saker på ett släp. Nackdelen var då att 2018 så fanns det väldigt få elbilar som hade dragkrok. Och de som hade dragkrok, de fick dra mycket lite vikt. Så vi sa det, vi leasar en Leaf igen. Fast denna gången en Nissan Leaf 2.0, den uppgraderade versionen, med ett 40 kWh batteri istället. Men samma utrustningspaket, alltså en Tecna med lite finare utrustningspaket. Men då sa vi, då har vi den bara på 1 år, så får vi se vad som händer på elbilsmarknaden under det året. Och det var en jättebra bil, den Nissan Leaf. Den var rymlig och så. Och ja, den gjorde vad den skulle. Sen kan man ju alltid önska, nästan alltid önska ett större batteri för att det ska bli ännu mer bekvämt. Men det var inte några jättestora problem. Det största problemet med de Nissan Leaf, det var att de hade en laddning som den äldre, eller den japanska standarden CHAdeMO, som laddningskontakt. Vilket gjorde att det inte fanns lika gott om laddare. Och det är ju för att i Europa så hade man redan tidigare bestämt att just då vid 2018 så skulle CCS, Combined Charging System, vara den standarden som användes i Europa. Och det märker man idag. Idag har man plockat väck många av de här CHAdeMO-laddarna, så de som har äldre elbilar med den CHAdeMO-kontakten för snabbladdning har inte lika lätt att ladda som de flesta andra modeller och nyare bilar har då den här CCS-laddkontakten. Den Nissan Leaf, den silverfärgade Nissan Leaf, den körde vi 2830 mil. Så det betyder att på de 3 åren som vi körde Nissan Leaf så körde vi 7173 mil med elbil. Och till det så kan vi då addera
de här 11 890 milen som vi har kört de senaste 4 åren med vår Tesla. Så vi har kört elbil i Sundhult i närmare 7 år. Det har varit lite sådär mellan bilbytena, som har varit lite uppehåll. Men vi har varit så nöjda. Det finns inget så smidigt som att köra elbil. Så fort du kommer hem så bara pluggar du i kontakten och så laddar du. Och sen så på morgonen så har du en fulladdad bil att köra iväg med nya friska mil i tanken. Eller ja, i batteriet, inte i tanken, för man tankar ju inte en elbil. I och för sig så skiljer det lite här, för att just Tesla kan man ladda till 100%. Många andra elbilar så har man en buffert i batteriet så att den visar 100%, men sen så finns det en buffert som du inte kan använda för att minska slitaget på batteriet. Medan Teslan ger mig möjlighet att använda hela batteriet fullt. Så när jag ska åka på en lång resa, då kan jag ladda ända upp till 100%. Och sen så rekommenderar man för daglig användning att du laddar till 80%. Tittar vi då hur det har sett ut med laddningen för vår bil, så har vi laddat nästan bara hemma. Framförallt sedan april förra året. Jag har lite mer utförlig data på hur vi har laddat och var och när och hur och så. Och då så står det i datafilen som jag har laddat ner att vi har laddat den 339 gånger hemma. Och då ska man säga där också att vi har en lastbalanserare på vår laddare som känner av att hur mycket el gården drar här. Och skulle det vara så att vi börjar närma oss gränsen för vad huvudsäkringen är, då slår den av laddningen eller reglerar ner laddningen. Men den kan slå av laddningen helt och hållet för att ge utrymme för den andra elen som förbrukas att få förtur. Och det kan göra att det blir uppdelat i flera sessioner för laddningen på bilen. Men i den datafilen så är det loggat 339 olika laddningar. Varav 5 gånger så har vi laddat upp till 100%. Och så tror jag det var en gång till 99% och en gång till 98%. Så låt oss säga 6 gånger som vi har laddat upp till 100%. Av de här 339 gångerna som bilen har laddat. Och vi har varit väldigt hemmakära sedan april förra året. För vi har bara laddat på snabbladdare 7 gånger under det här året. Vi har varit iväg, men vi har inte varit iväg så långa resor så vi har kunnat köra fram och tillbaka. Sundhult ligger precis 12 kilometer från Ullared som många känner till där med GKs. Och vi har varit uppe i Falköping, Kungälv, Göteborg, Ängelholm, bortanför Värnamo och lite, alltså sådana sträckor. Men då har vi kunnat köra fram och tillbaka många av de sträckorna. Så att vi har rätt med att ladda hemma. Och det är ju dessa gångerna som vi kanske har toppat upp till 100% när vi vet att vi ska köra lite längre sträcka. Men annars är det 7 gånger. Och på de här 7 gångerna så har vi tillbringat 72 minuter totalt vid en snabbladdare. Och den längsta laddsessionen av de här 7, den var på 18 minuter. Sen vet jag det att det var en gång som vi hade glömt att ladda bilen och vi kör till Rekoring. Och när Hanna och Nora skulle upp till Kungsbacka på Rekoringen där, så var de tvungna att stanna i Varberg på vägen upp för att toppa upp lite grann så de kunde köra upp till Kungsbacka och sen ner till Varberg igen och ladda lite till för att kunna komma hem, för att det var så låg nivå i batteriet när de åkte iväg. Så 2 av de laddningarna var på grund av dålig planering. Och den längsta laddningen på 18 minuter, det vet jag att det var bara nu i februari som Hanna gjorde den när hon var nere i Halmstad och jobbade och sen gjorde ett ärende vid Hallarna i Halmstad och så passade på att ladda bilen när hon var inne och gjorde det här ärendet på Hallarna. Så att det är väldigt få snabbladdningssessioner. Och jag kan se här på kostnaderna också hur mycket det har kostat oss att ladda på snabbladdare. Och då var det av de här 7 laddningarna så var 6 stycken på Superchargers.
Och Supercharger är jättesmidigt för oss, för då bara åker vi in till en Tesla Supercharger, sätter i pluggen, laddar och så dras det automatiskt på kortet. Vi behöver liksom inte hålla på med appar och grejer, utan allting sker automatiskt. När jag tittar på vad vi har gjort av med på Supercharger så laddar vi totalt 103,44 kilowattimmar. Och det kostar oss 440 kronor, alltså 4,25 per kilowattimme för att göra den laddningen. Och tittar vi på den andra laddningen som jag minns var i Borås, så laddade vi 9,95 kilowattimmar och för den fick vi betala 100,75 kronor, vilket skulle betyda 10,13 kronor per kilowattimme för den laddningen. Tittar vi på den laddningen som vi har gjort här hemma på gården, så har vi laddat 4801 kilowattimmar sedan april förra året fram till nu. Så kan man ju själv räkna ut då vad man har för pris per kilowattimme. Vi laddar ju på natten i huvudsak, för vi har programmerat att vi ska ladda på natten och den ska vara färdig laddad fram. Jag tror det är programmerat att det ska vara färdigt för avfärd vid 16:30 eller någonting sådant. Så då ska bilen vara färdigladdad och så laddar den, börjar ladda när vi har satt in att det är lågkostnadstimmar då. Så försöker den hålla det till de timmarna så att få hålla ner priset så mycket som möjligt. I bilen så har vi mätt snittförbrukningen sedan maj 2021 och den ligger på 1,65 kWh per mil. Och det är alla mil året om med släp och allt möjligt, så att det ger en bra indikation på hur mycket energi det drar per mil att köra den här bilen. Tittar vi på degraderingen på batteriet, så den här tredjepartsappen, den har en liten sån här känsla för det. Inget exakt på något sätt. Men eftersom vi har kört nu under ungefär ett års tid, snart ett års tid, så får vi i alla fall en hum om nivån på batteridegraderingen. Och då säger den att nu när vi är nästan nått upp till 12 000 mil på de här fyra åren, så säger den att vi har 93,5% kapacitet kvar av batteriet. Och man brukar säga att det är när man, alltså när man kommer ner till 10% degradering, sen planar kurvan upp ut. Så i början så sjunker nivån snabbare och sen så planar det ut liksom efterhand. Så det ska egentligen inte dyka jättemycket mer än vad det har gjort för oss här på de här 12 000 milen. Och garantin för batteriet är, och drivlinan är, 19 200 mil på en sån här fyrhjulsdriven long range Tesla som vi har här. Så att vi har 6 000 mil kvar innan vi når upp till det. Eller så är det 8 år som gäller för den här garantin då. Problem har vi haft med bilen. Och egentligen så skulle jag vilja säga att det är tre saker. En sak är att vi åkte på och fick en liten skada i spoilern här. Så vi fick reparera den. En liten parkeringsskada. Nästa grej är att länkarmarna, de övre länkarmarna, har börjat gnissla lite. Och du som följer vår kanal och har gjort det ett tag har kanske sett den här filmen där Hanna fixar till det själv. Genom att spruta in lite extra fett så tystnade det. Och det där var någonting som ganska vanligt att det kommer efter bortåt en 10 000 mil. Och det var ju efter den här garantin. Det var inte många, jättemånga mil efter som det hade gått på garantin istället. Men det var ett antal hundra mil efter det i alla fall. Men det var bara in med lite fett så har det tystnat. Och just nu så har vi ett problem med att bagageluckan inte går öppna. Den knappen har lagt av där. Men vi har bokat en service så det kommer en Tesla-tekniker som kommer hit till Sundhult och lagar bilen här i vår garage. Vi behöver inte ens gå ut ur bilen. Har de bilen som de ser den så fixar de den och reparerar den.
Och det, så är det att man, när man beställer servicen i appen så kommer de till den platsen du bestämmer. Så det kan vara till din arbetsplats eller ja, vad som helst. Och här är det ju jättebekvämt för oss. För skulle vi lämna in, eller när vi lämnar in bilen på service, så måste vi fixa med lånebil eller någon som hämtar en eller så för att kunna ta oss fram och tillbaka och så. Nu kom jag på, vi har faktiskt haft ett problem till. Och det är här borta på vänster sida, på vänster framhjul, som vi fick ett lager som blev dåligt. Så vi har bytt faktiskt vänster hjullager, vilket kanske inte man skulle behöva gjort. Och det var, ja, det var bilen hade gått, det var inte alls länge sedan, om det var 11 600 mil som bilen hade gått då. Men det gjorde vi på en lokal verkstad här. För annars, i annat fall så hade vi fått köra upp till Göteborg, till Sisjön där som Tesla har en verkstad. Men då valde vi att göra det på en lokal verkstad, för det hjullager, det har ju alla bilar. Och det är ju så, en elbil har ju de mekaniska länkarmar och allting sånt också. Men sedan så har de inte så mycket rörliga delar i själva bilen, alltså i motor och sånt. Och det behövs inte fyllas på oljor och sådana saker. Det gäller att kolla bromsvätskan, kolla så bromsarna tar och lite så. Och sen så är det bara att tuta och köra. Och det är så väldigt bekvämt, för värmen kommer direkt. Jag vet inte om ni hör, för nu värmer den kupén lite här. Det är inte motorn som värmer kupén, utan det finns andra värmesystem. Just den här är lite äldre, så den har en resistiv värmesystem som inte är så bra egentligen, man, som ett gammalt värmeelement. Medan de nyare bilarna, de har en värmepump som är mer energisnåla. Men vi har inte märkt speciellt att det ska dra så mycket mer för att ha en behaglig temperatur i kupén. Det som gör att det drar mer när man kör, det är liksom snö och regn och vind, och inte minst att vilken hastighet man håller. Sen kan yttertemperaturen påverka, men kanske inte så drastiskt som man tror att det gör på grund av att man värmer upp kupén. Batteriet går ner lite i effekt, men det har inte varit några problem för oss, som du kanske förstår, när vi bara har laddat utanför gården 7 gånger sedan april förra året. Utan det har klarat sig jättebra. Och det, vi har inte laddat på någon långsam laddare utanför gården heller, ska tilläggas. För att så fort det finns ett eluttag så kan man ju egentligen ladda bilen. Och det finns ju på parkeringsplatser och parkeringshus, så finns det ju sådana laddare som inte är snabbladdare, där det är, liksom man räknar med att det tar lite längre tid. Om du åker ner till en stad för att shoppa eller så och är parkerad under en längre tid, då gör det ingenting att det tar lite tid att ladda. Medan en snabbladdare, då vill du pytsa in, och där hade vi ju liksom laddningar på 5 minuter, 7 minuter, 12 minuter och så. Men det, alltså, det är så smidigt, hoppa in i bilen, sätta sig och kunna köra och få värmen direkt. Det är liksom inga problem att få bilen att starta och så på morgonen eller komma iväg för att det skulle vara kallt. Möjligen är att det kan frysa till lite och man får banka lite på dörrhandtaget någon gång där. Men det har bara varit någon gång som vi har råkat ut för det. Och sen då när man kommer hem, kör in bilen och så går man ur, öppnar dörren och så går man förbi laddsladden och så sätter i den på en gång. Och så vet jag att nästa morgon då är bilen laddad till 80% igen och jag kan köra ut på mina nya ärenden och resor då. Så supernöjd med bilen. Och vi bytte ju från en Nissan till en Tesla, och det var för dragkroken. Och den här får dra 1000 kilo. Kan tyckas som en liten underlig gräns, men det, om jag har förstått det helt rätt, så beror det på hur det ser ut med körkortsnivå och så i USA, att det finns någon sån gräns där på som motsvarar 1000 kilo. För oss så var det perfekt, för det släpet vi har, det är en totalvikt på 1000 kilo. Det släpet köpte vi för länge sedan. Så det gör ingen skillnad på hur mycket vi skulle få dra efter denna bilen då.
att det blev en Tesla var i huvudsak då att det fanns en dragkrok, för det var ju det vi hade sagt där hösten 2018, att vi ville ha en bil med dragkrok. Och då blev det en Tesla. Vi räknade fram och tillbaka och konstaterade att det är nog ganska ekonomiskt. Sen måste jag säga, jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så stor skillnad att byta från en Nissan till en Tesla. För det är en helt annan bil, helt annan upplevelse. Allting liksom uppdateras automatiskt via nätet, så att funktionen och prestandan på bilen har förändrats under de här 4 åren. Den har blivit bättre och de har fixat till saker där så att i gränssnitt och så, som bilen blir hela tiden bättre. Pekskärm i mitten, helt suveränt tycker jag. Det är lätt att hitta alla reglagen som jag behöver komma åt. Vissa utav dem så gör man trycker på någon knapp på ratten, så ändrar man på skärmen och då vet jag att precis där nere vid de platserna så kommer det som jag vill trycka på. Jag behöver liksom inte sträcka mig någonstans. Jag vet exakt var det kommer. Det är väldigt sällan som jag petar på skärmen överhuvudtaget där. Appen till den fungerar helt lysande på många sätt, alltså hur jag kan komma åt den och förvärma bilen eller förkyla den på sommaren, köra igång AC:n. Det är också en bra grej att man kan hålla, om man har hund så kan man ställa in, håll en temperatur nu här i bilen så att den inte blir för varm, och så visar den en hund på skärmen där inne också. Vi har sovit i bilen när vi var iväg på en kurs uppe i Richdale, norr om Karlstad, utanför Sunne. Då sov vi i bilen och då har bilen ett speciellt campingläge. Håller temperaturen och håller bilen, ja, det är ju en AC så att det blir inte fuktigt inne i bilen. Föraren som sätter sig i förarsätet ställer bilen in sig efter så att man behöver inte tänka, stolen ställer sig och känner av att telefonen som man använder som nyckel för att gå in i bilen, den ställer in backspeglar och stol och så att hur smidigt som helst. Och just det är ju en automat, så det är bara att trycka på gasen. Man har den här sköna regenereringen så att när bilen bromsar in så återtar den och gör energi av bromskraften, som är väldigt behaglig, så man bara kan köra mjukt på gaspedalen. Sen är det ju så, ju högre hastighet, ju mer luftmotstånd blir det som gör att det drar mer energi. Så att det märks ju att kör du mycket i höga hastigheter så drar det mer energi. Men vi kör inte så mycket på motorväg och vi brukar inte hålla över hastighetsbegränsning på motorvägen heller. Så att för oss är det inga problem. En jättebra acceleration sätter man sig i förbränningsmotorbilen och ska ut, så måste man ju tänka sig för man blir ju van vid att det händer någonting när man trycker på gaspedalen. Och det är inte bara i den här Teslan, utan det var även i Nissan så var det en väldig skillnad. När man ska in i rondeller och så är det ju väldigt skönt att känna att det händer. Men det blir ju väldigt mycket hästkrafter i elbilar, för motorerna är så effektiva så att de flesta har ganska höga effekter på motorerna och så. Och som sagt var, den här fyrhjulsdriven funkar jättebra att köra här i skogen på vintervägarna. Och vi kör mycket på grusvägar och så, och det syns lite, den har blivit lite blästrad längst bak vid skärmarna där. Så är det. Där hade man kunnat vara mer förutseende att det skulle inträffa här uppe. Men vi kopplar på släp, kör ut i våra hagar med stängselgrejer och så, använder den verkligen som bruksbil. Kör till rekoringar och lastar den fullt med ägg och kött från solskensfarmarna och så, för att sälja på rekoringen och leveranser på det sättet. Bra mediasystem är det i den. Det har hänt någon gång när jag har väntat på barnen. När man skjutsar dem så kan man titta lite på YouTube där, på någonting som man inte har hunnit titta på, den skärmen i mitten. Det finns Netflix och inte för att jag använder det så ofta. Jag har använt YouTube några gånger och tittat på det. Och här framme så är det ju ett bagageutrymme också, som kan vara smidigt att ha.
Om jag går in här i appen så kan jag ju styra det mesta från appen som jag sa. Så jag kan stänga av klimatanläggningen nu så det tystnar lite. Och sen så kan jag öppna frunken här. Och här har man plats för att ha med sig grejer och så här också. Med laddkabel så att man inte behöver ha laddkabeln bak under allting utan den finns här framme. Jag är väldigt förvånad över att många elbilar inte har det. Öppnar du motorhuven på många av de andra elbilarna då har du ju laddare och grejer och helt fyllt här. Bara den här grejen är ju jättesmidig att du kan ha någonting här under här också. Och bagaget är ordentligt stort där bak också på den. Så de här 11 890 milen som vi har kört på 4 år sedan mars 2020 till nu då 12 mars 2024. Vi är jättenöjda med den här bilen. Ja, ta och fira lite, det säger de att man ska göra för att det ska bli härliga dagar. Så nu kan du fira att vår bil fyller 4 år. Så kan du fira med lite tårta och så. Och har du fler frågor eller fler frågor om den här bilen och så som du vill att vi ska ta upp, skriv det i kommentarerna. Så kan vi se om vi kan göra kompletterande filmer med och svara lite mer på de frågorna du har. Annars så säger jag hej hej från Sundhult.